Trött på papercuts? Pluggar du bäst hemma? Ska du på solsemester? Om du är LIU-student eller forskare kommer du åt alla våra digitala resurser som tidskriftsartiklar, databaser och e-böcker oavsett var du är. Det enda du behöver göra är att gå rätt väg och logga in med ditt LIU-ID. Om du går till bibliotekets hemsida liu.se/biblioteket och söker som vanligt i Unisearch så kan du logga in överst på sidan. Logga in med ditt LIU-ID och klicka på fulltext. Sidan känner av att du tillhör LIU och du får lov att läsa artikeln. Ska du söka direkt i en databas? Då behöver du följa länken via vår databaslista. Då känner databasen av att du tillhör LIU och ber dig att logga in. Går du direkt till databasens hemsida funkar det inte. Använder du Chrome eller Firefox kan du också installera plugins rätt i browsern. Sök på EC Proxy Redirect. Välj alternativ eller inställningar och sedan Linköping University under Select School. Då fixar vi resten. Ibland kan det bli strul ändå. Ofta räcker det med att rensa webbläsarens cache-minne och cookies. I de flesta webbläsare går du till historik och väljer rensa webbinformation. Funkar det fortfarande inte? Hör av dig till biblioteket @liu.se så felsöker vi.